Daniel Norberg tog över som programledare för Bingolotto i höstas. Sedan dess har 34-åringen från Uddevalla gått från klarhet till klarhet vid rutinerade Lotta Engbergs sida. Komikern från Västsverige har under våren fått fortsatt förtroende i rollen som han tog över från magikörn Stefan Odelberg. Nyligen lämnade Norberg dock över uppdraget som programledare, om än tillfälligt, till en speciell gäst. Nämligen Filip Hammar som medverkande i programmet i mitten av mars. Skönt flyt i konversationen. Tack för besöket Filip Hammar, skrev Daniel då på Instagram. Daniel Norberg förklarar i en intervju med veckotidningen Hänt att han har fullt fokus på jobbet. Därför har han inte låtit utforska hur det ser ut på kärleksfronten. Nej, senaste åren har jag bara haft ett fokus och det har varit mitt arbete. Det här året ska jag däremot öppna upp mina ögon så att jag kanske kan släppa in kärleken, men jag letar inte aktivt, säger Daniel Norberg till Hänt. Han får också svara på frågan om han har några tankar på namn för sitt eventuellt framtida barn, då blir svaret, något gammeldags. Daniel namedroppar exempelvis Gunnar som ett förslag. När Norberg ska beskriva sin framtida drömpartner blir svaret, någon enkelt och glad person som står ut med att jag är som jag är.